Tack och välkomna hit. Och jag skulle också tacka så mycket för alla mejl som kommer med massor med frågor. Jag sitter här tillsammans med Kalle och Fadi som är redo. Ja, att besvara frågorna. Det finns en fråga som återkommer hela tiden och det är barn som är aggressiva. Det får faktiskt väldigt mycket om. Och en fråga lyder så här. Jag är orolig för min son som är 9 år. Han får plötsliga utbrott och han blir aggressiv utan anledning. Jag ser att samma sak händer också när han är tillsammans med sina kompisar. Och vi ser hemma att till slut så tröttnar de på honom. Vad ska vi göra? Steg nummer ett är ju att kanske inte ta det när barnet är argt eller aggressivt. Mm. Försöka problemlösa då. Utan ta det vid en lugn situation. På söndags eftermiddag. Eftermiddagen ska vi prata om. Och där ska man problemlösa tillsammans med barnet. Då. Precis, och prata med barnet också. Är det ett problem för honom också? Upplever han också att det här med att det blir bråk hela tiden, att det ställer till det för honom? Då har man en jättebra utgångspunkt, för då har barnet själv en motivation också. Mm. Om man inte gör det då? Om man inte gör det. Ja, men då får man prata lite om vad blir konsekvenserna av beteendet, av hans beteende i relation till kompisarna då, till exempel. Och där är det viktigt att jag som vuxen inte värderar om han tycker att det är okej att vi börjar slåss och att vi blir osams. Sådär. Det är inte min sak att värdera det. Men man kan prata lite objektivt. Vilka positiva och negativa konsekvenser utifrån barnet. Men är han motiverad och han känner att kompisarna inte finns där längre, så är det en bra utgångspunkt. Jättebra utgångspunkt. Men inte mitt i stridens hetta. Men det är ofta så att det blir ofta när blodsockret är lågt, middagsbordet har vi talat om tidigare, sådana här läggdags och sådär. Då har vi ju söndag eftermiddagen. Men jag tänker också om det är flera barn i en familj, så är det lätt så att en pekas ut som är bråkstaken. Det blir som en ond spiral. Ja. Man hamnar ju, om man bara får uppmärksamhet när man gör någonting negativt. Alltså någon uppmärksamhet är bättre än ingen uppmärksamhet. Och då blir det ju så att det beteendet tenderar att det blir hans upprepas. Roll, ja, det blir som en roll som man måste uppfylla. Du, jag vet att du använder hemma också streckgubbar. Ja, för hur man kan prata med barn kring olika situationer som har uppstått. Och för att lära sig hur man kan hantera sådana situationer och i framtiden. Och kanske förstå hur barnet känner också. Det är inte säkert man förstår det. Nej. Ska vi titta på, du har gjort ett litet bildspel här. Jag kan hålla så får du berätta. Det här är faktiskt ni två. Det kan hända bland vuxna också. Ja, exakt. Kanske bra att ha det här på jobbet. Ja. Det här är ett vardagssituation för Kalle och Fadi. Två killar här som ska försöka hitta ett bra lunchställe. Mm. Och ja, man kommer inte överens helt enkelt. Carl tycker att det är onyttigt med hamburgare. Och Fadi tycker det är jättegott. Ja. Och man vet inte hur man ska lösa den här situationen. Det är svårt att komma överens. Och Carl känner att Fadi aldrig följer det som vi har kommit överens om. Nej, det är alltid han som bestämmer. Och jag känner att Carl alltid bestämmer. Så vad ska man göra åt det? Då kan man ju faktiskt fråga Malou. Ja, då kommer plötsligt jag in här. Ja. Ja. Och Malou undrar, ja, varför har ni såna sura miner? Har ni blivit osams igen? För det här är ju bra om det är två syskon eller två kompisar som alltid bråkar. Ja. Men om man överför det här på en förälder så kan man ändå använda sig av det här. Absolut. Titta på gubbarna utifrån, hur de ser ut. Man pratar om hur situationen blir. Och de är verkligen sura. Om Malou ställer lite pedagogiska frågor, hur ska vi lösa det här? Och det är viktigt i det här stadiet också att inte säga det här är dåligt att ni bråkar utifrån mitt perspektiv. För det spelar ingen, det vet barnen om också. Så, utan att prata om hur löser vi det? Vilka lösningar kan funka faktiskt? Flytta det framåt istället. Yes. Och fråga barnet, vad tycker du att man ska göra? Och här är det inte så lätt, man kanske inte vet det. Annars skulle man det brukar vara en vanlig reaktion, så här. Ja, jag vet inte. Ett sätt att komma vidare i er fråga. Har det någonsin varit så att ni inte har bråkat om luncher? Och varför bråkade ni inte just den gången? Och sen bygga vidare på det där. Fast ofta är det ett stort frågetecken då. Och så får man då resonera som du säger, tänka till. Tänka tillsammans. Och här då, vad händer det till slut? Ja, sen kommer ju när Carl tänker tillräckligt så kommer man ju på att vi äter ju inte lunch för matens skull, utan vi äter ju lunch för att vi ska ha trevligt tillsammans. För ni gillar varandra egentligen. Ja, så är det.
Ja, bra. Om Malou önskar oss lycka till på vägen och så springer vi iväg där. Jag fick inte ens vara med på lunchen. Nej. Nej, det var ju trist. Men det här, vad jag förstår i det här är ju att man lägger problemet utanför en själv. Barnet behöver inte känna att det handlar om mig utan det är de här streckrubbarna som man pratar kring. Och det blir återigen det här att man när man är arg, när man är ledsen, då är det svårt att problemlösa. Och här när man kliver ur sig själv lite grann och ser att det var det här som hände och de reagerade på det här sättet. Och får man det stödet av en vuxen så kan man träffa väldigt rätt. Det är jättebra som parterapi också. Kan man prova hemma. Om man ska sammanfatta det här nu så kan man säga absolut stopp för fysisk våld. Jobba med problemen tillsammans med barnet då. Och ignorera en del av utbrotten. Och välj dina strider igen, eller hur? Man kan inte bråka om allt. Fokusera på vissa beteenden som man kan jobba med. Och ignorera vissa. Och belöna positiva beteenden. Och ta en sak i taget kanske. En sak i taget. Ja. Vad ska vi ge för hemuppgift idag? Ja, nu tittar jag på skrapparna. Ja. Men det är återigen det här med att försöka samarbeta tillsammans med barnet. Hitta gemensamma utgångspunkter för vad är problemet, vems problem det är och hur man kan gå vidare. Och då kan man ta till sådana här hjälpmedel som vi har pratat om. Och förstärka ett positivt beteende. Stärka positiva beteenden, hjälpa barnet att hitta en motivation. Vi kan väl tipsa er som är med och tittar nu här och följer det här att i vårt förra avsnitt så fanns det ett alldeles utmärkt belöningssystem också med guldstjärnor. Gå in och titta på det, för nu kan man ju också använda i det här fallet. Absolut. Och man får pröva sig fram. Man får pröva sig fram och lite tålamod. Det var allt för idag. Vi är tillbaka igen strax.